Då är vi på dag tre, va? Och samma vatten som vi fiskade på igår, där Andrea drog sin monsterreda. Som även vi tror att Jonas hade efter på kvällen, att det var samma fisk. Det var en sjukt stor. Så att vi tänker börja här idag i alla fall, kör halvdag. Sen ska vi testa ett helt annat vatten. Ja, det var ju långt. Dagens första på en scoutlip. Färgen har jag ingen aning om. Nej, men jag såg en fisk på livescopet med ögonen. Så jag kastade på den 3 meter fram och han klippte. Det är min första för idag. Den är väl betesfisk som vanligt. Det är roligt att få en. Snyggt jobbat. Det känns hett idag. Det känns, ja. Det känns både och faktiskt. Just nu. Vadå? Berätta. Känner du? Berätta hur jag känner. Nej, men vi har ju sett. Vi har haft mycket bättre kontakter idag än vad vi hade igår. Och, de är lite loja än. De är loja. Du får ofta vad du ber om. Det är nog min största för den här resan. Den är inte stor, men de har varit många. Men som sagt, det är kul att se hugget. Ja, dagens första här. Hoppas den börjar aktivera sig lite mer nu. Nej, det är dubbel. Vad händer? Vi har en bra fläck här. Vi har följen och fick precis den här. Så här står vi ett tag, tror jag. Men han drar på det. Det är så... Det är... Oh, jävlar vad han blödde. Han klippte precis när jag skulle lyfta draget. Men det är verkligen som att den här röda grejen triggar om det sista. För att vi har bara följen, du och jag. Mm, vi har bara följen. De är så jävla... De är intresserade, men de... De vill inte. Din var ju efter i fan 20 sekunder när du höll på med den. Med betet. Det var lösbra där betet. Det var en quick release. Men den räknas, så vi har fisk nummer 50. Perfekt. Men nu vill vi ha större fisk. Vi har en grinna här, vi har sett lite fisk på och haft kontakter. Men det är fortfarande lite kämpigt för oss. Vi har en stark lampa över skallen. Och, ja, jag tror det blir bättre ikväll, men vi kör på lite tag till här innan vi byter plats. Då får vi se vad som händer sen. Hur skönt var det där? Jävligt skönt. Låna ett drag av guiden, så small efter 10 minuter.
som har funkat bäst just nu är lite mindre hårdbeten av olika slag. Scout swimmer, scout leap, gator jerk och sådär. Så hårdbeten har varit i melodin i den här sjön. Ja, jag har inte fått en enda fisk på gummibete faktiskt. Så att ja, det är bara att hamra på. Det var set igår också och sen sa det bara pang så fick André en superfisk. Så att det kan ni se i klippet som jag länkar här uppe. Det vill ni inte missa när jag har gjort det. Ja, men vi får se vad som händer. Den var väldigt liten där. Skimrar lite. Sådär då, en skitliten gädda helt enkelt, men en fisk i alla fall. Bytte till en Buster 2 i rött som André har haft bra fiske på, rödsvart, så att ja. Svar på första kastet i alla fall. Oh. Det var inte många kast efter att kom en till liten parvel. Men ja, får också simma hem. Jag gör att det var klick på dig. Då har vi bytt sjö och vi fick, vad kan vi ha fått i den förra sjön? 11 gädda, ja. Men tyvärr bara smått, vi hade någon lite bättre på morgon, eller på förmiddagen när vi kom ut. Men de nöp liksom i bakre kroken hela tiden, så att ja, det var segt. Men nu har vi bytt sjö, fått tips om en annan sjö här som det är, alltså man säger, ett bakvatten från en större sjö eller älv. Där gäddorna kan gå upp och äta upp sig och leka, har vi hört. Så att vi hoppas att det ska leverera lite större fisk nu för oss. Vi ska käka lite mat. Det blir marinerad fläskfilé och lite tortillabröd med lite grönsaker och sådär. Och sen ska vi ta de stora, hoppas vi. Vad händer, Jonas? Min största fin. Ja, den är ganska fin. Håv. Eller? Nej, den är inte så fin. Eller, jo, det är han fan. Min största. Det är ju en 80. Stör då? Nej. Sådär, Jonas, vad hände? Vi har stått där och kört en kant när vi träffade en polare. En fiskekompis som var ute med sin båt och körde lite. Och gav oss lite tips. Han sa att vi skulle köra den här kanten ner. Och då körde jag på den här hybriden. Från Bone Baits. Riktigt het. Då klippte den här på. Min största för resan. Hur lång var den? 90.
Snyggt. Redigt fin, ulekt. Hungrig. Som vill gå tillbaka nu. Det ska han få göra. Min första fisk i, vad säger dag, eller del två av den här dagen, bytte sjö ju. Inte fiskat jättelänge har vi inte. Nej. Haft mycket kontakter och sett mycket fisk, så att det var roligt. På tailbete, och nu börjar solen gå ner bakom trädtopparna, så nu... Vi har bra ljus nu. Ja, nu tror jag att det är riktigt hett faktiskt. Han tog på, ja, 0,8 kanske i djup på en tailbete.